Hur du startar i backe med manuell växel. Att starta en bil med manuell växel i backe kräver mer träning än när du ska starta den när den står plant. I den här videon kommer vi att gå igenom hur du startar i backe och vad som är bra att tänka på för att lyckas. Dragläge. För att lyckas med att starta i backe krävs det att du kan hitta dragläget. Dragläge är det som gör att hjulen tar sig framåt med hjälp av motorn. Kopplingen är det som separerar motorn från hjulet. Att hitta dragläget är något som du lär dig bäst genom att träna på det, eftersom du fysiskt hör och känner när du hittat dragläget i bilen du sitter i. Att du har hittat dragläget märker du genom att bilens motor ändrar ton. Bilen börjar vibrera lite lätt. Kopplingspedalen trycker upp mot din fot och att bilen börjar rulla. Börja med att öva på att hitta dragläget när du står plant för att sedan gradvis öka lutningen. Starta i uppförsbacke. Att starta i uppförsbacke. Stanna efter kanten i en backe som du kan öva i. När du börjar träna är det bra om du har utrymme bakom dig så att du kan låta bilen rulla bakåt utan att riskera att köra in i någonting. Börja med att trycka ner bromsen och kopplingen. Lägg sen i första växeln. Nu kan du långsamt släppa kopplingen samtidigt som du lättar på bromsen tills du hittat dragläget. Försök att ta det lugnt och rör pedalerna med små rörelser. Annars riskerar du att få motorstopp. När du hittat dragläget kan du snabbt förflytta högerfoten från bromsen till gasen för att ge lätt gas. Om bilen rullar lite bakåt, försök att justera dragläget med hjälp av kopplingen och gasen. Försök att stå så still som möjligt med hjälp av dragläget. Efter det kontrollerar du backspegeln, sidospegeln och döda vinkeln. För att sedan blinka och köra ut från vägkanten. Att starta i uppförsbacke med parkeringsbroms är bra när man känner sig osäker, står i en väldigt brant backe eller om man inte har så mycket utrymme, exempelvis om man står i en tajt parkeringsficka längs vägen. Att ha parkeringsbromsen i vid start hjälper dig att hitta dragläget med hjälp av gas och koppling istället för med broms och koppling. Stanna efter kanten i en backe som du kan öva i. Sen lägga i friläge, det vill säga ingen växel alls. Och lägg även i parkeringsbromsen. Tryck ner kopplingen och lägg i första växeln innan du långsamt ger gas samtidigt som du höjer kopplingen tills du närmar dig dragläget. Håll kopplingen och gasen still i det läget och lossa på parkeringsbromsen. Kör du en bil med automatisk parkeringsbroms kommer den att släppa när du rullar iväg. Målet nu är att stå still med hjälp av dragläget. När du uppnått rätt balans kontrollerar du backspegeln, sidospegeln och döda vinkeln. Om det är fritt att köra ut blinkar du innan du gasar samtidigt som du släpper upp kopplingen och kör iväg. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Starta i nedförsbacke. När du ska starta i nedförsbacke är det enkelt om du inte har något hinder framför dig. Du kan dra nytta av bilens fart i nedförsbacken och lägga direkt i 2:ans eller 3:ans växel. Var mjuk med koppling och gas, precis som när du kör iväg med 1:ans växel. Om du däremot har ett hinder framför dig måste du använda samma teknik som när du startar i uppförsbacke, förutom att du lägger i backen istället för 1:ans växel. Dragläget fungerar likadant när du har backen i som när du har 1:ans växel i.
Stanna i backe. För att stanna i backe på ett säkert sätt så finns det några saker som är bra att tänka på. Se till att alltid ha en växel samt parkeringsbromsen i när du stannat bilen. Om du står med backens lutning lägger du i backen. Står du mot backens lutning lägger du i ettans växel. Det förhindrar bilen från att rulla iväg. Om den trots växel och parkeringsbroms ändå skulle rulla iväg vill du vinkla bilens däck mot trottoaren. Det kommer förhindra bilen från att rulla ut i vägen eller bakåt utan istället stoppas av trottoarkanten och förhoppningsvis stanna. Om du ska parkera i backe hjälper det att kunna grunderna till att fickparkera riktigt bra. Se vår video om parkering för att lära dig mer.